3, 2, 1, mardrömminuten! Nu är det! Finns det som finns? Kill Sinjata! Sen! Bra! Sen är sen! Nej! Ingen Symmetra här! Lotta Symmetra i ser. Bra där! Ja, där dog han. Kill dem! Kill dem! Kill dem! Kill dem! Kill dem! Kill dem! Bra! Jag var i McCree. Kill dem! Nice! Jenny är inte dum. Men skojar du? De har tagit bort video! För inget! Gud, jag har inte fått upp en hång. Play! Play, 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 play! Aj! Vad fint, bra boss, vad fint! Oj! Nej! Peace! Två! Vem räddade mig? Men aj, ni kan dra! Akta, föra över oss, föra över oss! Akta dig för boken, akta dig för boken! Ja. Oh. Exakt det där jag ordnade. Bra, föra över den! Och föra dig död, det betyder bara positivt. Jag droppar supercharge, är du redo? Hoppa nu då! Bra, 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 bra! Yes! Det blir jag bränd av precis sitt liv. Så kom tillbaka, kom tillbaka. Tänk av din liv nu. Det var dumt med våld. Nej! Nej! Bra! Jag fick dem, jag fick dem, jag fick dem! Ja! Videon är uppe! Ja, grattis. Nej, ni gick bra. Alltså, jag vill gå! Alltså, jag älskar att rissa! Ja, hej då! Du känner dig inte. Ta Reaper, ta Reaper, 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 Reaper! Aj! Skojar du? Nej! Jenny, sluta poppa nu. Jenny, du flyr inte! Fan, hon flydde. Åh, nu kör de också Rissa. Okej, okay, push up, push up. Bra, ah, nej, skit i det, skit i det. Ta med sig, med sig, med sig, med sig. Okej, okay, backa, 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 backa. Backa, backa. Akta dig för boofen, akta dig för boofen. Akta dig för boofen. Jag fick in i mitt rock! Bra! Good job! Akta dig för boofen! Okej, nu kan du gå! Nu kan du gå! Nu, alltså, orissa idag alltså. Jenny, du stannar där nere! Var är det? Bra! Gå på spawn cap! Gå på spawn! Gå på spawn cap! Jag vill ut! Jag vill ut! Kom igen! Kom! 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 Vet jag att jag... Åh! Snyggen! Snyggen! Ja, åh så här går! Vi stoppar oss ett tål! Wow! Vi stoppar oss ett tål! Efter matchen måste du se min nya video. Ja, men jag har inte min telefon just nu. Min pappa har min telefon, han är iväg. Han tog den. Nej, men han har det så länge. Okej. Okay. Men videon, den är legendarisk. Nej, vet du vad? Jag ska jag köra ord? Nej, jag kör hamstern. Jag tror vi kan köra dive. Nice. Jag kallar Vincent. Du heter Yoshi. Nej. Vadå?
Ja, tyvärr. Du, jag kollar. Jag satte Nerf gun och sen filmade jag Yoshi när han hållde i så här pistolen. Och sen satt jag in på Far Cry 5 saken. Nice. Hur går? Och sen Får jag säga en sak? Du vet att de kan inte Sebastian taktik. För vet du hur kort vi måste putta den? Och om de är på bron, då kan jag bara boopa dem. Ja. Fattar du hur nice det här är? Det är easy win. Hör och sen det? Bara flog vi. Ta en boll. Men i sätt, kolla, då när du sa det, då gjorde jag så här, det lät som att du sköt mig. Jag ramlade. Då, sen kastade jag iväg dig. Sen, precis när jag kastade iväg dig, då hade jag tagit fram en karta. Sen står det Stockholm, och sen är det, vet du, till, sen är det till Japan. Min idé var lite som jag kastade iväg dig till Japan. Nej! Alltså mitt Lucio, det boopar om! Nej! Hugo! Rädda mig! Titta vad jag är, Hugo! Titta ner där i gropen! Titta ner i gropen! Nej, fel håll! Jag var på höger. Jag satt ner i fast. Play of... Och så precis i slutet av videon kommer en svartvit bild på en Yoshi som skålar Rick Vincent. Jag rejär. Så händer om man dissar mig. Nu ska jag. Okej. Ja, jag fick skit med Leaf också. Jag fick bara dubbelkä. Vänta, eventet slut? Ja, det är det. Jag har inte tänkt på det. Finlands flagga! No! Jag har dem. Hatar dig. Jo, du borde inte ha så långt kvar på att levela upp. Nej, jag tänkte precis kolla upp det. Jag byter om man behöver. Om vi behöver. Ja. Vi kör varsin gång. Vi turas om så här varsin gång. Vi kör bra rolls. Okej? Ja. Okej, två tank. Ja. Nu ska vi se. Ja, du behöver ganska mycket kvar. Men du är nära en stjärna snart. Vi ska få en stjärna till dig idag. Det är bestämt. Ja. För nu är du på 99. Om vi inte får den idag, då är vi fan sämst alltså. Ja. Only through conflict. Okej, hur ser laget ut? Kan du bli Senjata? Då har vi ett perfekt team. Nej, men någon har slått Senjata. Va? Det är tank jag måste vara. Aha, men i huggen då. Men alltså, blir det någon du kan spela? Nej, Orisa. Nej, vänta. Diva. Blir någon... Men kör, Diva, nej. Då? Nej, men kör någon du kan, okej? Okay? Kör någon du kan. Ja, jag kan Diva. Och, skit mig. Kör någon du kan. Okej. Jag ska dissa dig. Sju, kom. Flankar. Ja, men det är inte så distrekt att jag är lika stor som ett hus. Sen ska vi flanka. Ja, det var bra. Nej, Adrian! Du drar från min pole! Näven rätt i ansiktet. Ash! Kom hit, Ash! Asche! Nej! Skojar du? Hush! Ash hade tut en lux. Nej, jag är slipad, jag är slipad, jag är slipad, jag är slipad! Vakna! Ändå kolla på våra video! Trastvis för den som har kollat på den här videon. Kevin! Tycker synd om den personen som har kommit. Lägg den på sängen. Så, tack. Nej, jag har inte mig. Jenny, du flyr inte! Surrender to my will. Alltså Hugo, vad händer? Varför går det så bra? Hugo, vad händer? Oh, jag fick någon! What? Jo, hjälp! Vad ser du? Meteor strike. Det är en utter strike.
foten! Jag är slipad, jag är slipad, jag är slipad, jag är slipad! Hjälp mig! Varför hjälper ingen mig? Men jag såg inte vart du var. Titta på mappen. Jag syns ju genom väggen. Jag är stor i ett handske. Oh. Yeah! Ingen kommer in på våran punkt. Jenny! Hugo incoming! Vad gör du med dem? Du plågar inte av dem! Det är bara... Vänta, vad? Jag blockade Junkrat's ult! Genom att slå dem, där innan han droppar dem. Jag har aldrig sett om man kan blocka Junkrat's ult. Och en kille livar i deras team. Vad händer, Hugo? Varför är vi så bra? Det är förvånat. Det är jättemycket folk som har kollat just nu på den här videon. Va? Den har varit uppe i... Jag tror snart i... Kanske men jag säger det! Nu när vi börjar redigera så börjar folk liksom... Ja! Det är 24 personer som har kollat i kanske 5 minuter. Eller som har kollat under 5 minuter. Nice. Men... det är nice. 5, 4, 3, 2, 1. Nej, jag tycker nog fortsätter köra dumt. Åh nej, jag skulle köra window! Jag trodde det inte var den här mappen! Åh nej, jag har Tracer igen, Joel. Och Tracer rör dig? Jävlar, ska du få smaka. Vänta du, jag kommer byta till Windows om. Vi tar bara av en punkt om, och tills jag dör då. Jag ska hämnas in då, när jag dör. Jag vet inte, det är fast att jag kan att du är bättre Pharah så. Ja. Jag vet. Du är en väldigt bra counter till Pharah. Vi följer efter! Nej, låt den vara. Men, vad fan? Men alltså! Oh my! Så, teabagga! Jag trycker in inte. Det är sad alltså. Yoga! Njom! Hugo, hon kommer dra fullt tror jag. Hon är redan fullt. Vem är det här fullt? Pharah, redo! Men jag byter till Litska nu. Nu är det lite svårt att köka upp under sus. De vinner på grund av pharmacy. Nu jävlar, nu byter jag till Widow. Nu ska de få smaka på sin lilla pharmacy. Sit down. Sit down! Pharmacy nere! Widow nere! Tog 3 pers, vad har du gjort? Fixat en bild. Ja just det, vi ser en ny live, jag glömde. Nej! Var är du? Ingen av oss sänker den live. Du vet, du lagade sönder till mig. Jag har på en lag. Jaha! Har du haft? Ja. Allihopa, gå och kolla på våra nya video. Jumpshot och deras Widows down. POV Gamers memes. Den är riktigt bra. Jag tog ner Pharah också. Det var mer mål. Jag är rädd. Kan jag jumpshot och deras Pharah? Jag är för låg! Hörde du, vänta, droppa inte ut, var än jag, droppa inte ut. Spara, gå därifrån, fly! Now, we'll group up here. No one can hide. Kom efter mig, ja. Fick deras Pharah, easy, fick deras Mercy i luften! Nej! Oh!
Jag fick deras Tracer också. Och jag fick Hoggen! Oh, du måste hålla med, men min Widmaker är insane. Min Widmaker är insane. Allihopa här på YouTube. Alltså den där var så himla, alltså du, den där en notin. Det är tur att jag livestreamar, för den där en notin var så sick. Ja. Och nu över till, ni ska också gå in på och titta. Våra nya. Vår nya video. Vad var det här? Det var det jag tog deras mercy i luften. Jag tog Tracer efter och sen Hoggen. Snyggt. Vad händer, Hugo? Det här är skrämmande. Men jag kan kolla hur... Jag fick en shot caller. Nice. Ja, men det är värt det. Jag var den enda plåtspelaren förut. Jag gjorde det bra ifrån mig. Och jag fick en shot caller. Okej. Nästa match. Ja, just det, nu är det din tur, så det är PS. Jag kör lite sen. Är det du som är inne på live eller? Ja. Okej. Jag kollar om det kommer. Jag kan läsa upp kommentarer och sånt till dig. Do it. Just do it. Alla dissar oss. Let your dreams complete. Gå och kolla på våra nya video. Den är mycket rolig. Nästa live får jätta vår nya video. Commences in 30 seconds. Something tells me this movie's gonna bomb. Hello. Bomb. Snor inte min main, din! Du, snor inte min main! Fattar du det? Fattar du det? Greetings. Four, three, two, one. I want to know. Did they have a window? I want to know. Can you show me? Ja, nej, det har de inte. De har hon så. Mm. Det är en klar sak. De har 3D-PC, tror jag. Förlåt mig, Hugo. Jag måste. One shot. One kill. Jag måste. Aj! Okej, deras hand så är sick. Okej, jag kan bara säga att deras hand så är sick. Vad gör du? Vad gör du? Jag behöver healing. Hej! Tjena! Tja! Jag kan inte prata längre. En tjena andra snubben snar. Är det en till snubben? Ja. Deras hand så är sick! Ja, det ser oss. Okej, det... Okej, okay, deras hand så jävligt bra. Han är ingen hack, men han är jäkla bra så. Hjälp mig, ta ner Diva. Hashtag take down Diva boy. Men åh! Det där var smart. Alltså deras hand så är kunglig. Ja, deras hand så är kunglig alltså. Det som är problemet, jag kan inte droppa min ult för att deras lus jag har ult. Nej! Vad gör du? Ja, det är otur, det är otur, det är otur. Det händer mig så många gånger. Jag vet, man blir så lucky av det. En billig sekund kommer. Nu ska jag inte dö för att han mördar mig. Aj! Deras Rhyme stalkar mig!
Nej! Har han ult igen? Du har han ult igen. Tur. Jag kan liksom inte droppa min ult för han... Deras... Åh! Jag kan inte droppa min ult tills deras lus jag droppar ult. Det är liksom det som är problemet. Hur går det? Ja. Jag kan inte droppa min ult tills deras lus jag droppar ult. För annars kommer han... Hur går det? Gå inte, gå, don't go där far fram. Don't go så fram. It's it. Jag känner mig brått. Ja, vad brått. Jag ska... Åh, oh, deras... Ah! Va? Jag var inomhus! Hur gjorde jag den där? Okej, det där var lite konstigt att jag dog av dem, men... We must attack. Men kan... Bra, där kom den! 100 år in i gamet, jag är död! Vad kul! Ja. Alltså varför, alltså när de väl droppar ult och jag, alltså då blir jag alltid mördad. Ja då. Du. Alltså när jag väl blir liksom, när jag väl lyser jag droppar ult, då fokar alla mig. Alltså alla liksom vet att jag har ult på, men det är så jävla konstigt. Ja. Kan du bli Reinhardt, är snäll? Det, alltså, det är det enda sättet att rädda allt. Du ska inte vara aggressiv, du ska chilla mig så mycket du kan. Och när de kommer nära mig, då kan du försöka svinga lite. Men snälla, kan de byta? Vi behöver inte en genie på defend, liksom. Åh, oh, nej! Åh, oh, det var fel. Attackers incoming. Tack vare våran... tack vare våran... genie nu så kommer vi inte vinna. Vi behöver två healers. Jag kommer aldrig gå utan en... bara med en healer. Hej, var går du? Där är du. Kom förresten, kom. Vi kan göra en sneaky attack. Nej, men skoj. Var ska jag gå? Kom! Fan. Hit ska du. Fågel is incoming! Här, vi gör en sneaky attack. Håll din sköld här. Perfekt. Ät min hammare. Die! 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 Du, jag är inte död! Jag är inte stöd! Jag... vad händer? Alltså jag säger det! Där kommer aldrig gå med en healer! Vi kan ju tacka våran Genji! Åh, idiot! Varför kör de DPS:er och speciellt Genji på defend när vi försöker rädda det? Hallå? Ja, det är en förlust. Det är inte så mycket. Det måste man ta. Eller? Snälla, touch! Funka! Hatar min telefon. Det funkar inte. Funka! Hallå! Vad har hänt med min fucking touch? Hallå, touch? Så.
Ja, hur går det? Går det bra? Jaha, matchen du börjar. Tänkte jag håller miss i allting. Hur? Ska vi gå pharmacy? I will protect the innocent. Då får jag vara Mercy. Vad trodde du att du skulle få vara för eller vad händer? Vänta, varför börjar jag söka för... Hallå? Jaha. Hallå, ja. Hallå. Jag noll sitter där. Nej då. Eller det är jag. Men vi räknar inte mig. Det är så. Det är så. Vänta, nej, jag sa inget. Nej. Okej. I'm a fucking gangster. Welcome to Paris. Paris. Jag kom till Vinnies bollar. Välkommen till Vinnieborgs bollar. Here we suck off bollar. Hugo, var redo nu. Ta Mercy när någon annan gör det. Du är så jävla tråd. Jag visste inte det redan. Men snälla, kan han göra något bra nu när vi försöker göra något bra av teamet? Jag försöker komma in i våran Instagram. Fanda. Feel the fanda. Jag gillar det här skinnet. Det är nice. Tjena. Vad tycker du om det här skinnet? Impossible. Men skämtar du? Nu tänker jag att suicide. Vem livade? En person. Du vet, invade. Nej, jag vill ju ta suicide. Brev på Thomas. Brev på Thomas, okej? Okay? Ja. Jag kommer inte in i våran Instagram. Nice. Mercy for a win! Ja, jag menar, ja. Vi säger så. Tjena. Men jag gillar Thunderbird. Det är en nice skin. Ja. Jag gillar det här. Du vet det här rymdskinnet ifär, va? Ja. Alltså, jag tycker Thunderbird... Jag tror Thunderbird är det snyggaste skinnet. Sen kommer rymdskinnet. Sen kommer Asp. Min pappas dator flög in i min mikrofon. Åh, jävlar. Okej, ta det lite lugnt, Lars-Olof. Vi har en till sitter där. Men vad fan har du gjort? Vadå? Vår... Executing pre-combat routine. Men du har ju gjort min stream till 10 sekunder. Nej, det är inte det. Det är inte ens. Men var det där att kasta Yoshi till helvetet? Ja, men det var du. Var det där vår Far Cry? Ja. Men den är ju bara 11 sekunder. Ja, men det var jättebra. Men har du gjort om hela vår Far Cry stream till 11 sekunder? Nej! Skojar du med mig? Nej, vår Far Cry serie finns kvar. Men vet du, jag laddade ner vet du, en kooperation. Men det är inte den riktiga. Ja, de kör Bastion. Okej. Nej, de kör Tobbe for the win! Ingen Tobbe for... Hugo? Hugo? Hugo! Är du med i matchen? Men det stod inte. Alltså är du med i matchen? Vad sprängde jag med skölden? Är du med i matchen? Alltså det är min fråga. Om vi ska köpa formen så måste du vara med. Okej? Okay? Ja. Men jag når inte dig. Ah, jag blev huggad. Men skämtar du?
Jag gillar inte deras roll, de har ju snuskigt jobb. Nej! Låt mig vara! Men kan man låta mig vara? Så jävla dryg! Hur vet du om att spela på mig? Jag är död. Hur vet du om att spela på mig? Jag blir jagad om en dumfisk! Men kom till mig då! Varför springer du ändå hit då? Jag kommer. Jävlar du just. Så jävla kaxig nu då. Kom nu. Du ska alltid hålla dig så långt upp i luften som möjligt. Ja, heala mig bara, heala, heala. Försök akta dig bakom väggen. Oh, kom. Nej! Ja. Jag släppte. Meteor strike! Aj, Hugo, släpp mig inte! Vad är du? Ja, men vet du om man spelar Pharmacy? Du måste ha alltid håll... Åh! Wow. Vet du om man spelar Pharmacy? Du fattar inte hur svårt det är. Ja, men det är inte så svårt om det bara görs som man skojar. Ja, jag är på point och håller på uppe i luften. Jag undrar vad jag gör. Jag har inte fått case. När jag är fullt HP, då ska du boosta. Nu måste du vara bra. Så när jag är fullt HP, då ska du boosta. Nej, det är inte så svårt. Det är möjligt. Jag har bara en boost. Bort! Upp! Men, vad gör du? Det är det som jag säger. Nej, det är inte så svårt. Det är bara att du måste vara med. Alltså, att köra formus är det enklaste taktikerna som finns och är effektiva. Du måste vara med, du måste titta på mig. Du kan inte bara skita i mig. Ja, men det är helt omöjligt. Jag måste hålla en extra. Här. Nej, men det är inte omöjligt. Det handlar om att vara van med knappar. Då blir det så här. Ja. Oh. Yes. Yeah. Alltså, hata Tobbe Turret! Ja, oh. Det här gick bra. Jag försöker föra själv. Alltså, du måste vara med. Det är inte svårt. Håll in X, sikta på mig. Ja, men det går inte för att... Då kan jag inte röra mig. Ja, men det finns fler knappar än X man kan hålla in. För att man ska flyga. Om jag ska, kolla, om jag ska hålla mig i luften, då måste jag hålla in X. Annars faller jag bara. Det räknar mycket snabbare. Om man håller in X och styr bara. Och så försöker du alltid hålla dig bakom mig. Ja, men det... Det är inte svårt. Jag lovar. Det var skiter på honom. Det går inte. Det är inte så svårt. Det är bara knappar. Tips med Mercy, gå Mercy, gå Mercy, ska visa. Death walks among you. Gå Mercy. Tack. Så, ett tips med Mercy, att du ser, ändra din boost till, vad heter det, R2. Ändra din boost till R2 med Mercy. För du har inget att göra på R2 med Mercy. Det finns ingenting där. Så ändra den till R2. Har du gjort det? Ändra boosten till R2. Varför kör du så? Åh. Du måste börja lyssna. Men jag sa inte att du skulle gå.
Jag sa att du skulle ändra Mercy. Så att du kunde köra Mercy. Att det skulle bli enklare. Boosta. Ja, ge mig en orm bara. Då blir jag healad hela tiden. Eller har jag den? Får jag heal? Nej, jag är inne i ett rum. Inne i ett farligt rum där en hånd finns. Jag tror jag. Bra. Pocka mig hela tiden, kommer allt gå bra. Bra, discorda så många du kan. Discorda Tracer om du kan. Tracer flankar, Tracer flankar. Ta det försiktigt, ta det försiktigt. Du kan inte gå in mot en Tracer själv. Discorda den bara. Bra. Åh nej. Ja, det är lugnt, jag är far away. Nu måste du verkligen bort mig, annars kommer jag dö. Okej. Hej då mig! Bra, fortsätt hila, fortsätt hila. Bra, bra där, bra där. Jag försöker du, hila mig. Bra. It's big! Fast jag dog. Hugo, backa. Du ska inte vara så där långt fram. Det är det sista du ska vara. Backa. Så långt du kan. Kom, jag är inte vid liv. Bara spela safe. Så backa. Titta upp i luften. Bakom dig. Här. Ser du mig? Bakom dig. Där ja. Upp. Där. Bra. Jag är tillbaka. Lugna puckar. Jag tror jag fick honom. Akta Hugo, ta försikt. Discorda. Akta Hugo nu. Kom, baka dig. Jag försökte rädda dig så bra jag kunde. Så länge jag finns så är det safe. Kabil. Skit. Bra. Det är tusen bättre att köra som jag. Alltså. Ja. Det gick mycket. Vänta, hur länge har du haft en ult? Jag vet inte. För länge. Hugos matematik är bra. Nej, åh, nice. Jag tänker toppa och söta heil. Hallå, jo. Ja. Kan du fixa dig mick lite? Hallå? Ja, så. Jag hör likadant, men jag skiter. Arriving at watchpoint Gibraltar. Är du nere? Bara för att jag sa till dig, eller? Nej, vadå? Hallå? Ja. Är du nere för att jag sa till dig förut eller vad? Nej. Säker? Ja.
Varför är du så tyst? Ja, jag är van att få det. Alltid när jag spelar, då är jag alltid tyst. Jaha. Jag tänkte mest på live nu. Ja. I will protect the innocent. Men snälla. Touch. Min touch är helt paj på telefonen. Nej, gick jag inte in på oss. Jag har fått vår första kommentar. Woo! Jag ska. Va? Var? Hick. Fortnite love boy! Fortnite boy! Jävla Fortnite love boy kommer in i kommentarerna. Vad är det för namn? Nej, vi dissar inte våra tittare. Förlåt. Nej, men Fortnite love boy. Jag nådde Fortnite. Det är lugnt. It's fine. Är det du? Nej, det är det. Jag visste att det var du. Va? Och hon vill ju forma sig. Jävla nice. Ni var du? Åh, du vill köra Farewell with one luften. Kom då, Margareta. Hur kändes det, Margareta? Kändes det bra? Fortnite love boy. Jag tror du ska byta namn. Nej, du ska ha ditt namn. Du, ditt fint... Va? Hur fick du fisk? Jättefint namn. Det är lugnt. Du är en hatare. Han är en pungkula. Det är lugnt. Back into the fray. Men du, Fortnite love boy är ett bra namn. Det är, alltså, det är lugnt. Känn ingen skam. Group up with me. Jag får sen få på orran i live. Nej! Då du får explodera mig där. Det ska inte vara bra. Ja, ni får. Det var en bra video. Var det en bra video? Ja, tack. Jag redigerar den själv. Du! Oh. Det enda du har gjort i den här videon, det är en fart för fem saken. Aj, det var damage. Det var en jättebra video. Det är bra videos. Back into the fray. Den tog 5 minuter att göra. Det tog bara 5 minuter att filma allt. Men vad fan ska man så långt? Ja, lämna. Det är 3 stycken lager, han kan inte lämna. Så, men det är nice, han lämnar inte. He's not lifting party. Det är det bästa namnet. Jag tror det är någon troll eller något. Vem heter den? Jag tror det är Moomin-trollen. Jag har diva, det är lugnt, jag har den. Vem tillåter din son eller vem det är att det är helt svart kompis? Ja, det kanske är dig. Kränker du folk? Föräldrarna bara, jag tycker att vi ska göra en kompis. En ljudet kom till dig, vi ska göra en kompis. Men är ni sämst? Oh shit. Vi båda var jättelåga. Hallå? Hallå ja! Det är en supergris. Stämmer du? Hallå? Hallå? Jag vet att du finns alltså nu. Men det är att jag... Ibland när jag är arg så flyger det knappar liksom. Aj. Nu vet jag att jag kopplar in min facecam så kan jag gärna göra det. Fast jag har en jävligt fult ansikte, jag vet det. Ser ut som en kratta. Nej, du ser ut som en kratta, jag ser ut som en åsna. Vad är det då? Så vi kommer överens. Ja, där du, ja. Mitt har fattat. Ursäkta? Det är så live under där. Ja. Jag teleporterade dig ifrån. Hur ser du där ut? Jag vet inte. Va? Say what?
Men jag hoppas att det här är ett troll. Men sluta, alltså det är som att creepa mig en gång. Jag kan lova dig när du kommer. Åh, oh, men slår ut en random bomb. Hoppas på det bästa. Okej. Nej. Nu räcker det. Hugo, kan du bli Orisa? Hugo, bli Orisa. Ja, jag ska bara göra mjölk. Nej, men det kommer inte hjälpa. Bli Orisa bara direkt. Det, alltså, jag lovar, din ult kommer inte hjälpa. Åh, vad otur jag har. Det där var så otur, Larven. It's hand. I must reclaim my honor. Bra. För om du aktiverar du dog direkt. Men du vet om du aktiverar din så här saker då kan jag. Alltså jag får ingen healing också. Det är bra. Jag är rädd att få en här slapp och dött. Vad säger du? Jag är rädd att få en slapp. De bodyblockar. Yeah. Jag skyddar! Vad ska man då skydda då? Fotbollar! Vad menar du? Står det inte fotboll? Fotboll! Vad ser man? Jag fattar inte. Det står fotbollers. Den där kommentaren tar vi bort tycker jag. Nej! Gå där på den. Nej! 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 Jag har tagit bort den! Jag har tagit bort den! No! Vill du vara Fortnite Loveboy? Du vet att jag kan göra, vi kan göra folk till moderatorer. Ja, men vi gör inte hand. Jo. Han kan vara random. Nej, vänta, det gör vi inte. För han sa fotboll är sämst. Så det gör vi verkligen inte. Vad tänker jag? Alltså du vet, du skulle bli moderator om du kan. Du kan bli moderator om du kommer in till varenda livestream vi gör. Och så är det inne och snackar. Jag är inte med på och basket! Här. Och basket! Helt rätt, den där tar vi inte bort. Om du tar bort den där Hugo, då kommer jag kicka dig från vår kanal. Nu lägger jag fan till den som moderator och så. Nej, jag är inte det, Vincent! Tänk om han är en galen och spränger upp hela våra YouTube-kanal. Det kan han inte, om han är moderator så kan jag bestämma vad han har för villkor. Jaha. Det är det. Men han får skriva Fortnite är bäst. Ja, men det är bra. Fortnite Loveboy, det är helt rätt. Ta bort det. Det andra som du skrev fanns inte. Det är bara basket, va? Det är helt rätt. Men om du inte... Vad gillar du för sport då? Fortnite Loveboy. Vad gillar du för sport? Om du inte gillar basket eller fotboll. Vad gillar du då? Dagens fråga. 3, 2, 1. Jag kommer. De kör det. Varför kunde inte vi köra det? Vadå? De kör ju formelser. Varför kunde vi ge det? Han skrev e-sport. Och jag slipper på honom! För jag slipper på honom nu! Bakom! Jag slipper på då! Snyggt! Älskar honom också. Blå! Alltså det känns som att deras, vad heter det, Macrea aimbot alltså. På hög nivå, på riktigt hög nivå. E-sport! Åh, oh, han tycker om e-sport! Okej. Okay. Helt klart. Ja. Hej du. Hej då. Inne i magen. Ja. Och hjälp, vad händer? Vart är efter mig? Jag måste ju reda att jag har en liten. Jag slipar, Faro. Alltså, jag slipar, Faro. Det har hon fallit. Get the payload back on track. Kommer jag här? Yes, bra där! The battle continues. Why are you assessing me?
alltså det känns som att mina slip, du, jag tycker fortsätta köra efter den här matchen, för jag tror inte vi vinner den här matchen. Så jag tycker fortsätta köra efter den här matchen. Hej Lana. What? Jag är riktigt nöjd att jag ska få guldvapen till honom. Hugo, alltså. Ta det försiktigt nu. Ta det försiktigt, ta det försiktigt, ta det försiktigt, ta det försiktigt. Oj, oh, jag hade tur. Där jag hade tur. Gå inte ut och gå var den gör. Mitt favoritspel är Fortnite. Ja, men det förklarar en hel del med ditt namn alltså. Ja. Bra på den sättet. Nej, men han är en bra, det är ett bra namn. Åh, oh, hon poppar, hon poppar. Tror du får någon? Han är bra förebild. Vem är en bra förebild? Fortnite Love Boy. Ja, han är en bra förebild. Alla dagar i veckan. Det är han, 62. Fortnite Love Boy 64. Så han är 62 år. Det är perfekt för att vara pappa. Jag vill inte använda... Jag vill inte använda Nano. Han vet... Ta det försiktigt. You're going to be okay. Nej! Fire. Keep out of my way. Life is a highway. Hur börjar du? Hallå? Den där gick inte att dodgea. Hur dodgeade du den där? Jag var under min kyl. Ja, du, jag kunde... Du, payloaden liksom rullade ifrån den, så jag bara oh shit. Jag tittade upp mot bomben och bara oh shit. Now my life is fucked up. Hugo, pika, gå tillbaka, försök. Ja. Alltså varför kommer jag när alla dör? Vet du det, hur gammal är du för den där boy? Nej, det är bara en, så jag kanske vill vara ny. Tänk på vår kul. Tänk inte bara på mig själv. Du kanske vill veta om du... Okej, Hugo vill ju bara på mig, alla vet det. Men... Okej, okay, du är på fej. Ja, du får någon, är du redo? Ja, kör! På mig! Nej, de var bakom! Alltså, du har ju den, Kjell. Nu gäller det att du kan aima. Fast det kommer. Nej, skojar du! I'm not ready to hang it up. Hallå? Hur kunde vi inte ha den där pushen? Everybody know why are you assessing me? Oh, I wanna know. Alltså Moira är mer DPS än healer, jag hatar det! Alltså Moira är dubbelt så mycket mer DPS än healer. Alla, alltså skriv det här i kommentarerna. Hashtag hata Moira. Om ni skriver ner det, om ni skriver det ni är legender alltså. Dö inte. Oh, nej, Moira efter mig. Om du dör, jag säger det, Moira är mer DPS än healer. Jag är emot. Många sleep on. I'm on fire. Kom igen, gå på. Jag har det. Jag slipade Moira så hennes ult blev blockad. Det är... Det fanns inget jag kunde göra. Vad skulle jag göra? Kan någon ludda på? Bra! Bobby är ute!
Ta immortality, bro! Immortality, immortality! Nej! Vad gör du? Immortality! Vad är det? Men... Play of the game. Nu, du skojar med mig. Vadå? Vet du vem Batiz är? Ja, Batiz. Vadå? Immortality. Immortality. Batiz. Odödlig. Aha. Oh my god. Okej, istället så ser jag röd sak som flyger. Det kanske passar Hugos IQ. Jag hoppas det funkar. Kör du Farah, kör jag. Nej, jag kör Farah, du kör Sunjata. Ja. Jag är 8 år. Du är 8 år, my man. Tur har du. Vänta. Jag har 09. Åh oh, nej. Vänta, ska du fylla 9? Nej, det kan ju inte vara 09. Då är man väl 10 idag. Om man är 09 är man 10 idag. Nej, det är lugnt. Du är... Du föddes 2012, eller hur? Tycker du inte så mycket... helikopter, accepterar du? I en rosa helikopter ska jag flyga hem till dig. I en rosa helikopter ska jag flyga hem till dig varje dag. I en rosa helikopter. Vi går in för långt. Vänta. Så, jag är tillbaka. Nice. Jag har liksom gjort av mina challenges, så vi kan ju köra creative om du vill. Ja. Oh, season, week 1 kommer om 17 timmar, alltså imorgon. Det är nice. Äntligen kan man börja climba. Ja. Och du vet att jag behöver vilken tier är du i? Jag är i tier 24. Nej, du slog inte. Jag är tier 24 och level 29. Så när jag är hälften på level 29. Sen när jag levelar upp till level 30, då kommer jag få tjejen med kappa. Och snart är jag alltså drift-tjejen. Ja, snart. Jag stänger av snart. Men vi hinner köra lite Fortnite. Sen kan vi köra mer Fortnite imorgon och göra week 1. Köra hela week 1. Men det går inte imorgon. Va? För att jag ska åka till Finland imorgon. Igen? Ja, men jag ska vara där tror jag i en dag. Men det är ju bara onödigt. Nej, men det är typ någon... Jag vet inte varför vi ska åka dit. Du ska bara åka dig fel av.
Men jag kan inte åka dit framåt. Vi kör något sånt här roligt. Ja. Men jag går in i liven. Har eller pussel. Detektiv story. Isabel. Detektiv. Men vänta. Ska du läsa kommentarerna? Du får säga om man skriver åt. Kommer ni in snart. Okay. När kommer spelaren? Okej. Nu är det alltså detektiv story. Mm. Är det du som har skrivit chatten? Ja, men han är tillbaka. Jaha. Nice. Hej. Yeah. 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 Så, nu kör vi någon detektiv story och undrar vad vi gör. Mm. Okej, okay. Vänta. Det... Oh. Men då skriver vi en story, du bara skit i allt. Ja. Oh, oh. Two letters, two, one letter. Okej. Okay. Men då, vi skiter i det här, vi kör pussel istället. Ja. Oh. Jag orkar inte läsa om engelska. Så, pussel. Åh, oh, det är det här, kör vi förut! Du vet, vi kör i det facility 1. Vi kör i den här ettan. Du vet, med Lina. Mm. Just det! Just det! Just det! Jaha, det är autostarter. Men då... Det. Och ja, vi har Battle Pass. Så under. Ja. Jag är T-Rex! Som bara... Jag ska ha damm på nyckeln. Ja, det har jag. Nej, ja, jag vet att du vill vara med, men alltså... Ja, du får ju vara med om du vill. Bara, alltså... Jag vill ju rage-ar. Eller, det är ju i och för sig jag ibland. Men gör det inte bara. Bli inte som mig. Okej, det här är alltså du... Käften. Jag har inget. Inga vittnen. Ja. Håll käften bara. Ja. Nej, vet du vad? Så, det här är alltså du och pussel. Har inte vi... Youtube! Har inte vi gjort det här förut? Här står det Youtube-kanalen. Nu ska jag... Nej, men det här är tvåan. Vi gjorde ettan. Nej, men det här är lite exakt som... Men det här är mera sönder. Dit. Ser du? Blut. Nej, det här är danslik, ja. Ej, vad cool det här är. I made a present. Ja, vänta. Jag har en sak här. Jag gillar att han säger jag gjorde en present av död. Ja. Gjorde han verkligen. Nice. Men... Ja. Kom, nu måste Lisa, vi titta noga här. Vincent, jag fick en grej. Huh? Jag fick en, kolla. Jag fick en... Gimme. Sån här. Ja, gimme. Gimme. Släng ut. Jag når det. Men släng ut den här. Jag får bli. Det är vägg. Men... Ja, vi gör bara så här. Men jag går, nej. Det går inte. Det är fast. Fan. Vänta, du har också sånt rum. Kolla. Ja, jag vet. Men det står a present to you. Dödsmaskinen. Rolig present. Ja. Åh, oh, vänta. Jag läckte ut den. Va? På din sida. Här bakom. Mer. Men kan du typ lägga ut den här eller något? Nej, det går inte. Gick här bakom. Vänta, testa att göra dödsmaskinen nu. Vänta, testa. Åh. Oh, yeah, boy. Vänta, la du ut en spån nu kanske? Ja, jag tror det var det. Yes! Ja, vad smart! Det är väldigt smart. Och nu har jag en sån här. Nu har jag en bouncer. Ska vi... Hej. Haha! Nej! Ja, du ska inte säga...
första försöket, let's go. Det är buller för dig. Jag sätter en clean på dem. Ja, och då åkte jag ner. Jag satte en clean på dem och då åkte jag ner. Jag kan inte gå här. Va? Du gjorde så jag kunde gå. Hugo? Nej, bollen. Hittes. Hur ska jag göra här? Jag sköt en boll till dig. Jo. Hur ska jag göra? Åh, du stängde av den! Yes! Du, det var liksom en vägg som... Ja, jag vet inte vad det var, crazy. Du stängde av den på... Ska jag slå? Wow! Okej. Okay. Hugo, där uppe är du! Jag kan se dig! Titta, du, ser du mig? Här! Titta ut! Du är ful! Jag vill inte se på dig fula, jag ska... Okej, nu måste vi stänga av den här. Men hur gör jag det? Hur stängde du av din... Här är en tavla som ser väldigt misstänkt ut. Nej! Men hur stängde du av? Jag hittar ingenting. Vad ska jag göra? Jag får panik. Jag tror jag måste tajma en grej. Och du vet, tajming är inte min grej. Nej, det vet jag. Vissa. Skojar du? Hur ska vi köra back to hub och jag går på den orangea? Nej, vi är smart. Jo, men jag är jättebra på att tajma. Jämfört med dig. Men det går inte att tajma på något sätt. Hur går vi jobbar så? Vi kan rusha igenom hela. Ja,